För många år sedan befann vi oss i den indiska delstaten Madhya Pradesh, beläget i centrala Indien. Ryktet hade informerat oss. Här skulle det vara lätt att få kontakt med den bengaliska tigern. När vi väl anlände till området och där träffade lokalbefolkningen blev det omgående höga röster. Upphetsat pratades och diskuterades strategin om hur man lättast skulle komma nära katten. I ett vattenhål, på morgonen, på kvällen eller rent av, kanske det enklaste, att lägga ut en död get till lockbete. Som alltid i Indien blev konversationen högljudd och gestikulerande, vilket lockade flera kunniga. Plötsligt visste alla var tigrarna fanns och i princip var det bara att åka in i djungeln och filma. De inhemska specialisterna visade sig senare vara väl optimistiska. Vår uppgift var att ta några bra tigerscener till en kommande film, vilket då föreföll enkelt. Med driver och guide skumpar vi fram mil efter mil på obefintliga vägar i en fjäderlös jeep av indisk design, Maruti Gypsy. 105 kvadratkilometer skulle genomsökas i jakt på de randiga katterna. I 14 dagar led våra rumpor alla helvetets kval utan att få se mer än en svans eller något randigt skymta förbi. Allt var tröstlöst. På kvällarna fick vi ytterligare goda råd och tips om hur man skulle lura tigern. Men ingenting hjälpte. Kloka gummors spådomar bet inte heller på den jäckande djungelskuggan. Stämningen blev inte bättre när några amatörer från Europa dök upp i kvällens middag och skadeglatt berättade att de minsann haft kissen nästan i knät. Med deras fantastiska mobilbilder på hjärnan blev den nattens sömn inte vad den borde vara. Nästa morgon, ut igen och upp i jeepen. Då, plötsligt från ingenstans, dök han upp. Och kameran gick. Upprymdheten blev stor efter mötet och vi frågade lite försiktigt: alla dessa människor som röjer och bränner här i djungeln har bara en påk till försvar mot tigern. Ja, sa driven med ett leende. Det går åt en och annan, men vi är många här i Indien. Sundarban, vid stranden av Bengaliska bukten. I den täta skogen lever tigrar som jagar, dödar och äter människor. Byarna är fulla av föräldralösa barn, änklingar och människor som har fruktansvärda berättelser om tigrarnas attacker. Här har man förstått och accepterat att 80 människor blir tigermat årligen. Indien är full av historiska berättelser om tigrar som anfaller människor. Med sina 300 kilo muskler och 10 centimeters hörntänder är de helt oslagbara. Champiavat-tigern, en bengalisk tigerhona som dödade över 430 människor. Orsak: en skottskada hade förstört hennes hörntänder och hindrade henne från att jaga vanliga byten. En komplicerad konflikt mellan människor och tigrar blossade upp 2014. I Tamil Nadu-området i södra Indien dödades 3 människor på en vecka. Och totalt fick 17 sätta livet till. Skräcken spred sig i området. 45 skolor stängdes och ingen vågade gå till jobbet innan myndigheterna beslutade att avliva tigern. Normalt dödas årligen omkring 80 människor i Indien av tigrar. Oftast skadade som inte kan jaga på naturligt sätt.
Tigerns framfart ska bedömas mot att 10 000 människor dör av ormbett årligen i Indien. Mörkertalet är stort och kanske den verkliga siffran ligger närmare det dubbla. Vi måste vara rädda om tigern och får därmed leva med problem som den förorsakar. Priset för att kunna njuta av världens största kattdjur, vild strövande fritt i Indiens djungler.